بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Gud har helt visst hört hennes ord, hon som vädjar till dig i tvisten med sin man och som bönfaller Gud om hjälp. Och Gud hör vad ni båda har haft att anföra, Gud är den som hör allt, ser allt. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. De av er som hädanefter vill förskjuta sina hustrur bör inse att de inte är deras mödrar. Deras mödrar är de som födde dem och inga andra. Orden som yttras enligt denna sed strider mot rim och reson och är en klar lögn. Men Gud utplånar och förlåter mycken synd. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. De som på detta sätt förskjuter sin hustru men tar tillbaka sitt ord skall, som bot skänka en slav friheten, innan samlivet med den förskjutna får återupptas. Detta är vad Gud föreskriver för er. Gud är underrättad om vad ni gör. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَاسَّا فَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَإِطْعَامُ 60 مِسْكِينًا ذَلِكَ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ وللكافرين عذاب أليم. De som inte är i stånd att lyda denna föreskrift skall fasta 2 månader i följd, innan man och hustru får återuppta samlivet. Och de som inte förmår fasta skall ge mat åt 60 nödställda. På så sätt får ni visa er tro på Gud och hans sändebud. Detta är Guds föreskrifter. Och de som inte lyder, de har ett plågsamt straff att vänta. Innal ladhina yuhaddun Allaha wa rasulahu kubitu kama kubital ladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinat وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ. De som sätter sig upp mot Gud och hans sändebud skall förödmjukas så som deras föregångare blev förödmjukade, eftersom våra budskap är otvetydiga. De som förnekar sanningen har ett förnedrande straff att vänta. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. Den dag då Gud skall uppväcka dem alla till nytt liv och låta dem veta vad deras handlingar var värda. Gud håller räkning på det som de själva har glömt. Gud är vittne till allt som sker. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Har du inte klart för dig att Gud känner allt det som himlarna rymmer och det som jorden bär? När tre samlas till en hemlig överläggning är han den fjärde, och om fem samlas är han den sjätte, och vare sig de är färre eller flera är han med dem, var de än befinner sig. Till sist, på uppståndelsens dag, skall han låta dem veta vad deras handlingar var värda. Gud har kännedom om allt. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. Har du inte lagt märke till hur de som ålagts att avhålla sig från hemliga överläggningar återgår till det förbjudna och överlägger i hemlighet om syndiga handlingar och om att motarbeta och trotsa profeten? När de kommer till dig, Muhammad, hälsar de dig med ord som Gud inte har anbefallt och säger till sig själva, varför straffar inte Gud oss för det vi säger? Helvetet är straff nog för dem, i dess eld skall de brinna, ett fasansfullt slut. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Troende, om ni överlägger i avskildhet om era angelägenheter, undvik då allt som kan ligga synd, illvilja och trots mot sändebudet nära. Nej, överlägg om hur ni skall verka för större fromhet och lydnad för Gud, och frukta Gud. En dag skall ni föras samman inför honom. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Hemliga överläggningar är något som djävulen funnit på för att förarga och plåga de troende, men han kan inte vålla dem skada utan Guds tillåtelse. Låt därför de troende sätta sin lit till Gud. Ja, ayyuha alladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Troende, när ni under era sammankomster uppmanas, ge plats. Ge plats, då skall Gud bereda plats åt er i sin nåd. Och när ni uppmanas, res er.
Res er utan att röja. Då skall Gud upphöja dem bland er som är sanna troende och de som har fått kunskap, till högre rang. Gud är underrättad om vad ni gör. Ja, ayyuha alladhina amanu, idha najaytum ar-rasul, faqaddimu bayna yadayna jawakum sadaqa, thalika khayrun lakum wa atahar. فَإِنْ لَمْ تَجِدُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. Troende, om ni vill få ett samtal i avskildhet med sändebudet, ge då en offergåva till de behövande för ert samtal. Det är för ert eget bästa, och det leder till större renhet i ert uppsåt. Men den som inte har en möjlighet till detta skall finna att Gud är ständigt förlåtande, barmhärtig. أَشْفَقْتُمْ أَن تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيْ نَجْوَاكُمْ صَدَقَاتٍ فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Om föreskriften att inför ert samtal ge en offergåva vållar er bekymmer och ni har underlåtit att följa den, och Gud i sin nåd förlåter er, nöj er då med att samvetsgrant förrätta bönen och betala allmoseskatten, och lyd Gud och hans sändebud. Gud är underrättad om vad ni gör. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ تَوَلَّوْا قَوْمًا غَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مَا هُمْ مِنْكُمْ وَلَا مِنْهُمْ وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Har du inte lagt märke till de hycklare som söker stöd hos dem som har drabbats av Guds vrede därför att de förnekar sanningen? De hör inte samman med er och inte heller med dem, och de svär på det som de vet är en lögn. A'addallahu lahum 'adaban shadida innahum sa'a ma kanu ya'malun. Gud har ett strängt straff i beredskap för dem. Vad de gör är ont. اتخذوا ايمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. De svär sina eder för att skydda sig, och på så sätt leder de andra bort från Guds väg. De har att vänta ett förnedrande straff. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Varken deras betydande jordiska ägodelar eller deras många söner kan ge dem skydd mot Gud. Deras arvedel är elden, och där skall de förbli till evig tid. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. Den dag då Gud uppväcker dem alla från de döda kommer de att bedyra och svära inför Gud att de hade underkastat sig hans vilja, liksom de nu bedyrar och svär inför er i tron att de uppnår något med sina eder. Nej, de är lögnens verkliga mästare. Istahwadha alayhim ash-shaytan fa ansahum dhikrallah. أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. Djävulen har helt tagit befälet över dem och kommit om att glömma att åkalla Gud. De är djävulens trogna, och djävulens trogna är sannerligen förlorarna.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. De som trotsar Gud och hans sändebud kommer att höra till de eländigaste på uppståndelsens dag. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. Gud har slagit fast, helt visst är det jag och mina sändebud, som skall segra. Hos Gud finns all styrka, all makt. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Du kan inte finna sådana människor som tror på Gud och den yttersta dagen och som samtidigt söker vänskap med dem som trotsar Gud och hans sändebud, inte ens om det gäller deras egen fader eller son eller broder eller andra som står dem nära. Det är deras hjärtan som han har skrivit in tron och de som han har stärkt med sin ande, och de skall han föra till lustgårdar, vattnade av bäckar, där de skall förbli till evig tid. Gud är nöjd med dem och de är nöjda där de njuter hans gåvor. De är Guds trogna och Guds trogna skall det sannoliken gå väl i händer. Bismillahirrahmanirrahim. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Allt det som himlarna rymmer och det som jorden bär prisar Gud. Han är den allsmäktige, den vise. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Det är han som förmådde dem av efterföljarna av äldre tiders uppenbarelser som förnekade sanningen att överge sina hem vid den första stora mönstringen. Ni troende tvivlade på att de skulle ge sig av utan strid, och de trodde att de var väl skyddade mot Guds makt i sina fästen. Men Guds hårda slag drabbade dem från ett håll som de inte hade räknat med, och han injagade sådan skräck i deras hjärtan att de raserade sina hem med egna händer, och de troende rev vad som återstod. Lär av detta, ni som ser klart. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. Om Gud inte hade beslutat att de skulle förvisas skulle han ha låtit ytterligare lidande drabba dem i denna värld.
Men i det kommande livet väntar de eldens straff. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. Eftersom de satte sig upp mot Gud och hans sändebud, och den som sätter sig upp emot Gud skall få erfara att Gud straffar med stränghet. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. När ni troende hög ner deras palmer eller lät dem stå, skedde allt enligt Guds vilja och för att förnedra dem som hade förhärdat sig i olydnad och trots. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. Glöm inte att ni varken har behövt spåra häst eller kamel för att vinna det byte som ni tog från fienden och som Gud har överlämnat till sitt sändebud. Gud lägger makten över dem han vill i sina sändebuds händer. Gud är allsmäktig. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Det som Gud anvisar sitt sändebud av det byte som tagits utan krig av städernas folk tillhör Gud och sändebudet, hans närmaste, de faderlösa och de behövande och vandringsmannen. Det får inte bli en handelsvara som cirkulerar mellan de av er som lever i välstånd. Ta alltså emot vad hans sändebud ger er av detta och avstå villigt ifrån det som han nekar er och frukta Gud. Gud straffar med stränghet. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Bland de som skall få del av bytet är de fattiga och utvandrarna som tvingats att lämna sina hem och sin egendom och överge ondskans rike för att söka Guds nåd och hans välbehag, och som ger sina bidrag i kampen för Guds och hans sändebuds sak. De är de som har en sann och uppriktig tro. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Till dem hör också de som var bofasta i staden och antog tron före utvandrarnas ankomst,
och som med kärlek bemötte alla som sökte tillflykt hos dem och inte missunnade dem vad de fick ta emot, utan tvärtom gav dem företräde, trots att de själva måste göra uppoffringar. De som värjer sig för girighetens frestelser, de skall det gå väl i händer. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. De som kommer efter dem ber, Herre, ge oss din förlåtelse och förlåt våra bröder som gått före oss i tron, och låt inte ovilja mot någon troende bli kvar i våra hjärtan. Herre, dömar, full av barmhärtighet, för dina tjänare. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وَإِن قُوتِلْتُمْ لَنَنصُرَنَّكُمْ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. Har du inte insett vad hycklarna säger till sina bröder, de bland efterföljarna av äldre tiders uppenbarelser som förnekar sanningen? Om ni blir bortdrivna lovar vi att lämna staden med er och vi kommer aldrig att följa någon som vill gå hårt fram mot er, och om ni blir angripna skall vi helt säkert stå på er sida. Men Gud vittnar att de ljuger. لَئِنْ أُخْرِجُوا لَا يَخْرُجُونَ مَعَهُمْ وَلَئِنْ قُوتِلُوا لَا يَنْصُرُونَهُمْ وَلَئِنْ نَصَرُوهُمْ لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يُنْصَرُونَ. Om förnekarna drivs bort kommer hycklarna med säkerhet inte att gå med dem, och om de angrips kommer hycklarna inte att sluta upp vid deras sida, men kommer de ändå till deras hjälp, gör de snart helt om och flyr, och så blir förnekarna till sist ensamma. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. Ja, de hyser långt större fruktan för er troende än för Gud. De är nämligen människor som alls ingenting förstår. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. De kommer aldrig att kämpa i samlad trupp mot er om det inte sker från ställningar i befästa städer eller bakom murar. Inbördes är de hätska fiender. Det är lätt att tro att de håller samman, men i sitt inre är de splittrade utom i sitt hat mot de troende, de är människor som inte använder sitt förstånd. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. Liksom de som en kort tid före dem fick känna på de onda följderna av sina handlingar, måste de utstå svåra lidanden också i nästa liv. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما
فَلَمَّا كَفَرَ قَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِنْكَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ قَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِنْكَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ. Se hur djävulen beter sig. Först säger han till människan: förneka sanningen. Och när hon förnekar sanningen, säger han: jag är inte ansvarig för dig. Jag fruktar Gud, världarnas herre. فَكَانَ عَاقِبَتَهُمَا أَنَّهُمَا فِي النَّارِ خَالِدَيْنِ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ. Och slutet för båda är elden, där de skall förbli till evig tid. Sådan är syndarnas lön. Ja, ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Troende, frukta Gud och tänk på vad ni sänder framför er, var och en, till morgondagen. Ja, frukta Gud. Han är väl underrättad om vad ni gör. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Var inte som de som glömmer Gud och som man låter glömma själens välfärd. Det är de som har förhärdat sig i synd och trots. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. De som har elden till arvedel kan inte jämföras med de som ärver paradiset. Paradisets arvtagare är de som har vunnit den stora segern. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Om sex hade uppenbarat denna koran för ett berg, skulle du helt säkert ha sett det rämna av fruktan för Gud. Sådana liknelser framställer vi för människorna för att stämma dem till eftertanke. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Han är Gud, ingen gudom finns utom han. Han känner allt det som är dolt för människor liksom det som de kan bevittna. Han, den nåderike, den barmhärtige. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Han är Gud, ingen gudom finns utom han, konungen, den helige, han som skänker fred, han som väcker och vidmakthåller tron, han som vakar över uppenbarelsen, den mäktige, han som betvingar och återupprättar. Han vars storhet ingen kan fatta. Stor är Gud i sin härlighet. Fjärran från allt som är människor vill sätta vid hans sida. Allah
الحسنى يسبح له ما في السماوات يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Han är Gud, skaparen, som är upphovet till allt och som ger allt dess slutliga form. Hans är fullkomlighetens sköna namn, allt och alla i himlarna och på jorden prisar honom, han är den allsmäktige, den vise. Bismillahirrahmanirrahim. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَتَّخِذُوا عَدُوِّي وَعَدُوَّكُمْ أَوْلِيَاءَ تُلْقُونَ إِلَيْهِمْ بِالْمَوَدَّةِ وَقَدْ كَفَرُوا بِمَا جَاءَكُمْ مِنَ الْحَقِّ يُخْرِجُونَ الرَّسُولَ وَإِيَّاكُمْ أَنْ تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ رَبِّكُمْ إِنْ كُنْتُمْ خَرَجْتُمْ جِهَادًا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. Troende, ta inte mina fiender, de är också era fiender, till bundsförvanter som ni skänkt er vänskap och tillgivenhet, människor som har avvisat en sanning som ni har fått del av, och som har jagat bort sändebudet och er själva från era hem på grund av er tro på Gud, er Herre. Om ni har valt att kämpa för min sak och strävar efter att vinna mitt välbehag, ta dem då inte till vänner som ni i hemlighet visar tillgivenhet. Jag har full kännedom om det som ni vill dölja liksom om det som ni gör öppet. De bland er som handlar så har avvikit från den raka vägen. وَيَبْسُطُوا إِلَيْكُمْ أَيْدِيَهُمْ وَأَلْسِنَتَهُمْ بِالسُّوءِ وَوَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ. Om de fick ta befälet över er skulle de öppet visa er sin fiendskap och lyfta sina händer mot er och låta sina tungor löpa i onda avsikter. Ja, de skulle vilja att också ni förnekade sanningen. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. Varken era anförvanter eller era söner skall vara er till hjälp på uppståndelsens dag, då Gud skall döma mellan er. Gud ser vad ni gör. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Ett gott föredöme har ni i Abraham och de som följde honom när de sade till sina landsmän: vi är inte ansvariga för er och för det som ni dyrkar i Guds ställe och vi tar avstånd från er. Fiendskap och hat skall råda mellan oss och er ända till dess ni tror på den ende guden. Men tar inte exempel av Abraham när han sade till sin fader:
Jag lovar att be Gud ge dig sin förlåtelse, men jag kan inte av Gud utverka någon lindring i ditt straff. Abraham och de som följde honom bad, Herre. Till dig sätter vi vår lit, till dig vänder vi oss i ånger över våra synder, och du är målet för vår färd. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. Herre, gör oss inte till ditt redskap när du vill sätta förnekarna av sanningen på prov. O Herre, förlåt oss våra synder. Du är den allsmäktige, den vise. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. I dem har ni ett gott föredöme, ett föredöme för den som ser fram mot mötet med Gud och den yttersta dagen med hopp och fruktan. Och den som vänder ryggen åt Gud bör tänka på att Gud är den som är sig själv nog, den som allt lov och pris tillkommer. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. Kanske skall Gud i sin allmakt låta vänskap uppstå mellan er och de som ni nu ser som era fiender. Gud är ständigt förlåtande, barmhärtig. La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Gud förbjuder er inte att visa godhet mot dem som inte bekämpar er på grund av er tro och inte driver ut er ur era hem, och han förbjuder er inte att bemöta dem med rättvisa och opartiskhet. Gud älskar de opartiska. Innama yanhaakum Allahu 'anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Det är inga andra än de som bekämpar er på grund av er tro och som vill driva bort er från era hem eller hjälper de som vill driva bort er, vilkas skydd och vänskap Gud förbjuder er att söka. De som söker deras vänskap och skydd har begått orätt mot sig själva. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. Troende. När troende kvinnor som har utvandrat kommer till er, förhör dem. Ingen utom Gud känner deras tro, men om ni har övertygat er om att de är troende, sänd då inte tillbaka dem till förnekarna av sanningen,
Deras män har inte längre rätt att leva med dem och de har inte rätt att leva med sina män. Men ge tillbaka till männen vad brudgåvan har kostat dem. Och ni begår ingen synd om ni sedan tar dem till hustrur efter att ha gett dem deras brudgåva. Håll inte fast vid det äktenskapliga bandet med kvinnor som förnekar sanningen. Begär att få tillbaka det som ni har gett dem som brudgåva, och låt dem vars hustrur går över till er i begära tillbaka det som de har gett ut för sina hustrur. Detta är Guds dom, han dömer rättvist mellan er och de icke-troende. Gud är allvetande, vis. وَإِنْ فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ. Om ni lider en förlust genom att hustrun till någon av de troende lämnar honom och återgår till förnekarna och ni kan göra en motsvarande vinst, ge då den vars hustru övergett honom motvärdet till vad han gett henne i brudgåva och frukta Gud, som ni tror på. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. Profet, när troende kvinnor kommer till dig för att avlägga trohetsed och lovar att inte sätta något, vad det än är, vid Guds sida, att inte stjäla, att inte begå äktenskapsbrott, att inte döda sina egna barn, att inte sprida förtal som de själva diktat upp och att aldrig vägra dig lydnad i det som är rätt och rimligt, tag då emot deras trohetsed och be Gud förlåta dem deras synder. Gud är ständigt förlåtande, barmhärtig. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. Troende, sök inte vänskap och skydd hos dem som har drabbats av Guds vrede. De hoppas inte på det eviga livet, liksom de som helt förnekar sanningen inte hoppas få återse de som de har följt till graven. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Allt det som himlarna rymmer och det som jorden bär prisar Gud. Han är den allsmäktige, den vise. يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون. Troende, varför säger ni ett och gör ett annat? كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Det är djupt förhatligt för Gud att era ord inte överensstämmer med era handlingar. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Gud älskar dem som kämpar för hans sak i slutna ler så att de tillsammans bildar i liksom en stark och solid byggnad. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. Minns Moses som talade till sitt folk och sade: varför orsakar ni mig sorg och bekymmer fastän ni vet att jag är sänd till er av Gud? Men när de ändå vek av från den raka vägen stämplade Gud deras hjärtan med avvikelsens stämpel. Gud leder inte dem som förhärdar sig trots. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدٍ فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. Och minns Jesus, Marias son, som sade: israeliter, jag är sänd till er av Gud för att bekräfta vad som ännu består av Tora och för att förkunna för er det glada budskapet att ett sändebud skall komma efter mig vars namn skall vara Amad. Men när han kom till dem med klara tecken och vittnesbörd, sade de: detta är uppenbart vältalighet som bländar och förhäxar. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Vem är mer orättfärdig än den som, när han får kallelsen att underkasta sig Guds vilja, finner på lögner om Gud? Gud vägleder inte dem som begår sådan orätt. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. De vill släcka ut Guds ljus med sina ord, men Gud ska låta sitt ljus lysa med full styrka, hur förhatligt detta än måste vara för förnekarna av sanningen. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Det är han som har sänt sitt sändebud med vägledningen och för att förkunna den sanna tron som skall föras till seger över all annan form av Guds tro, hur förhatligt detta än kan vara för dem som sätter medhjälpare vid Guds sida. Ja, ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Troende, skall jag berätta för er om en byteshandel som kommer att rädda er från ett svårt lidande? Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Den består för er del i att ni tror på Gud och hans sändebud och strävar och kämpar för Guds sak med er egendom och ert liv som insats. Detta är för er det bästa, om ni bara visste promille. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. I gengäld skall han förlåta era synder och föra er till lustgårdar, vattnade av bäckar,
Och de bästa boningar i detta Edens paradis, detta är den stora, den lysande segern. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Och därtill något som ligger er om hjärtat, Guds hjälp och en förestående seger. Tillkänna er detta för de troende. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Troende, bli Guds medhjälpare. Liksom Jesus, Marias son, sade till de vitklädda, vem vill bli min medhjälpare i arbetet är för Guds sak, och de svarade, vi vill vara Guds medhjälpare. Bland Israels barn kom några att tro på Jesus och hans budskap, medan andra förnekade honom. Men vi stödde dem som trodde på honom mot deras fiender, och de troende avgick med segern. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al malik al quddus al aziz al hakim. Allt det som himlarna rymmer och det som jorden bär prisar Gud, konungen, den helige, den allsmäktige. Den vise. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Det är han som har sänt ett sändebud till de olärda ur deras egna led för att framföra hans budskap till dem och lära dem renhet och undervisa dem i skriften och profeternas visdom. De hade förut helt uppenbart gått vilse. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. Och till andra folk som ännu inte kommit i beröring med dem, han är den allsmäktige, den vise. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Sådan är Guds nåd, och han skänker den till den han vill. Guds nåd är en outsinlig källa. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. De som anförtroddes Tora och som därefter inte förmådde bära denna börda kan liknas vid åsnan som bär en last av heliga böcker. Ett folk som påstår att Guds budskap är lögn visar upp sin mest motbjudande sida. Gud vägleder inte de som oupphörligt begår orätt. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس
فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Säg, ni bekännare av den judiska tron. Om ni som ni påstår är Guds enda vänner bland människorna, borde ni önska er döden, om ni talar sanning. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. Men de kommer aldrig att önska sig döden på grund av det som deras händer har sänt före dem till domen, och Gud känner dem orättfärdiga. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Säg, döden som ni vill fly ifrån skall infinna sig till det möte som är utsatt för er, och då skall ni föras åter till honom som känner allt det som är dolt för människor, och det som de kan bevittna, och då skall han låta er veta vad era handlingar var värda. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Troende, när bönutroparen kallar till fredagsbönen, lämna då handel och köpenskap och skynda er dit där Guds namn åkallas. Detta är för er det bästa, om ni bara visste. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Och när bönen är slut skall var och en gå tillbaka till sitt för att söka det som Gud i sin godhet beviljar honom. Och ha alltid Gud i tankarna, för att det skall gå er väl i händer. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا فَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Men om människorna blir varse ett tillfälle att göra en vinst eller att få en stunds förlustelse, bryter de upp från bönen och lämnar dig, Muhammad, stående i predikstolen. Varna dem och säg, det som väntar er hos Gud är bättre än ytlig förströelse eller ett tillfälle att göra en vinst. Ingen sörjer bättre för de sina än Gud. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. När hycklarna kommer till dig säger de, vi vittnar att du är Guds sändebud. Men Gud vet att du är hans sändebud, och Gud vittnar att hycklarna ljuger. اتخذوا ايمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله انهم ساء ما كانوا يعملون. De svär sina eder för att skydda sig, och på så sätt leder de andra bort från Guds väg. Det de gör är ont. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. Därför att de utåt bekänner tron men förnekar den i hjärtat, och då förseglas deras hjärtan så att sanningen inte kan nå dem. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ
وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّا يُؤْفَكُونَ. När du ser dem kan du få ett gott intryck av deras yttre, och du lyssnar på dem när de talar. I själva verket är de lika andefattiga som uppstöttade trästockar, och i sin rädsla och osäkerhet tror de att varje rop från mängden är ett hot mot dem. De är dina fiender, Muhammad var därför på din vakt mot dem. Guds förbannelse över dem. Hur förvirrade är inte deras begrepp. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ. När de uppmanas, kom och låt i Guds sändebud be att han förlåter er, vänder de bort huvudet och du ser dem dra sig undan, fulla av högmod. سواء عليهم استغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. Vad de beträffar är det likgiltigt om du ber om förlåtelse för dem eller inte. Gud kommer inte att förlåta dem. Gud vägleder inte dem som förhärdats i synd och trots. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. Det är de som säger till andra, ge ingenting till dem som sluter upp kring Guds sändebud. Då ger de sig nog av härifrån. Men himlarnas och jordens skatter tillhör Gud, fastän hycklarna inte förstår det. يَقُولُونَ لَئِن رَجَعْنَا إِلَى الْمَدِينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلُّ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. De säger också, om vi kommer tillbaka till staden från detta fälttåg, skall de som har makten helt säkert driva bort dessa föraktliga stackare härifrån. Men i den verkliga makten ligger hos Gud och hans sändebud och de troende, och det vet inte hycklarna. Ja ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dhikrillah وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Troende, låt inte omsorgen om era ägodelar och bekymren för era barn få er att glömma att åkalla Guds namn. De som gör detta är förlorarna. وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُنْ مِنَ الصَّالِحِينَ. Och ge av det som vi har skänkt er för er försörjning innan ni känner döden närma sig och ni säger, Herre, ge mig bara ett kort uppskov, då skall jag ge åt de behövande och leva som en rättskaffens människa.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Men Gud beviljar inte uppskov åt den vars tid har löpt ut, och Gud har full kännedom om vad ni gör. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Allt det som himlarna rymmer och det som jorden bär prisar Gud. Herraväldet är hans och allt lov och pris tillkommer honom och han har makt över allt. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. Det är han som har skapat er. Bland er finns den som tvivlar och förnekar sanningen och den som tror. Och Gud ser vad ni gör. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. Han har skapat himlarna och jorden i enlighet med en plan och ett syfte. Han har format er och gett er den bästa skapnad och han är målet för er färd. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. Han känner allt som finns i himlarna och på jorden och han vet vad ni håller hemligt och vad ni öppet visar. Ja, Gud är den som vet vad som rör sig i människans innersta. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. Har ni inte hört berättas om de som i gångna tider förnekade sanningen? De fick smaka de bittra frukterna av sina handlingar, och i nästa liv väntar de ett svårt lidande. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. Så är det därför att de, när sändebuden kom till dem med klara bevis, svarade: är det då människor som skall vägleda oss? Och så förnekade de sanningen och vände ryggen till. Men Gud behöver dem inte. Gud är sig själv nog. Allt lov och pris tillkommer honom. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. De som förnekar sanningen påstår att de inte skall uppväckas från de döda. Säg, vid min Herre och Gud. Helt visst skall ni återuppväckas och då skall ni få veta vad era handlingar var värda. Detta är lätt för Gud. فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Tro därför på Gud och hans sändebud och på det ljus som vi har uppenbarat för er. Gud är väl underrättad om vad ni gör. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات
ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Den dag då han kallar er till den stora samlingen kommer de förmodade vinnarna och förlorarna att byta plats. För de som trodde på honom och levde ett rättskaffens liv skall Gud utplåna deras dåliga handlingar och låta dem stiga in i lustgårdar, vattnade av bäckar, där de skall förbli till evig tid. Detta är den stora, den lysande segern. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. Men de som framhärdade i att förneka sanningen och påstod att våra budskap är lögn har elden till arvedel. Och där skall de förbli till evig tid, i sanning ett eländigt slut. Ma asaba min musibatin illa bi'idhnillah. Ma asaba min musibatin illa bi'idhnillah. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Ingen olycka drabbar er utan Guds tillåtelse. Gud ger hjärtat hos den som tror på honom dess vägledning. Gud har kunskap om allt. وَأَطِيعُ اللَّهَ وَأَطِيعُ الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. Lyd Gud och lyd sändebudet. Om ni vänder honom ryggen skall ni veta att det bara åligger vårt sändebud att klart framföra det budskap som man förtrotts åt honom. الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Gud, det finns ingen annan Gud än han. Låt därför de troende sätta all sin lit till Gud. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. Troende. Bland era hustrur och era barn kan finnas de som är era fiender. Var därför på er vakt mot dem. Men om ni har överseende, förlåter och glömmer de felsteg som de begår, skall Gud visa att han är ständigt förlåtande, barmhärtig. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. Era ägodelar och era barn är inte annat än medel med vilka han prövar er. Hos Gud väntar en rik belöning. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم. Frukta därför Gud efter måttet av er förmåga, lyssna till och lyd hans ord. Och ge åt andra för er själs bästa, det skall gå dem väl i händer som värjer sig för girighetens frestelser.
تقرض الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. Om ni ger Gud ett lån av goda gärningar, skall han betala tillbaka det med mångdubbla värdet och förlåta era synder. Gud erkänner sina tjänares förtjänster och han har överseende med deras brister. Han känner allt det som är dolt för människor och det som de bevittnar, han, den allsmäktige, den vise. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Profet, när någon av er har för avsikt att skilja sig från sin hustru, skall han iaktta den föreskrivna väntetiden och beräkna denna tid med all noggrannhet. Och frukta Gud, er Herre. Mannen får inte tvinga hustrun att lämna hemmet och hon skall inte heller självmant lämna det annat än om hon gjort sig skyldig till en grovt oanständig eller annan förkastlig handling. Dessa är de regler som Gud har föreskrivit. Och den som överträder dessa av Gud givna regler har begått orätt mot sig själv. Det är nämligen möjligt, om det kan du ingenting veta, att Gud efter det som varit låter ett nytt läge uppstå. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. När någon av er skilt sig från sin hustru och hennes väntetid närmar sig sitt slut, skall han antingen hålla henne kvar eller också låta henne gå, allt i hedersamma former. Och ta två rättsinniga människor ur er krets till vittnen, och avge själva vittnesmål inför Gud. Denna manning riktas till alla som tror på Gud och den yttersta dagen. Gud visar vad och en som fruktar honom en utväg ur alla svårigheter. ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Och sörjer för honom på ett sätt som man inte kan förutse, och den som litar till Gud behöver inget annat stöd. Gud når alltid sitt syfte, och Gud har fastställt ett mått för allt. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَنْ يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Om ni tvekar om vad som gäller de av era kvinnor, vilkas månadsblödningar helt har upphört, är deras väntetid 3 månader.
och samma tid gäller de vars blödningar har uteblivit. Och de som är havande skall invänta barnets födelse. Och för var och en som fruktar honom gör Gud uppgiften lätt. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Detta är vad Gud befaller er genom sin uppenbarelse. Och för den som fruktar honom skall Gud utplåna hans dåliga handlingar och öka hans belöning. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فَإِنْ أَرْضَعْنَ لَكُمْ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ وَإِنْ تَعَاسَرْتُمْ فَسَتُرْضِعُ لَهُ أُخْرَى. Låt den hustru som inväntar skilsmässa leva under samma villkor som ni själva inom ramen för era möjligheter. Och gör inte livet svårt för henne med inskränkningar av olika slag. Om hon är havande, sörj då för hennes uppehälle tills barnet har fötts, och ge henne skälig ersättning om hon ammar ert barn, och samråd med henne i godo om barnets bästa på brukligt sätt. Men uppstår svårigheter, anställ då någon som ammar barnet åt er. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. Den förmögne skall sörja för det som nu har sagts med sin rikedom, och den som lever under knappa förhållanden skall avstå vad han kan av det som Gud har gett honom för hans försörjning. Gud fordrar inte av någon mer än vad han har låtit honom förfoga över. Efter svårigheterna skall Gud skänka er lättnad. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا. Hur många folk som i övermod satte sig upp emot Guds och hans sändebuds befallningar har vi inte avkrävt sträng räkenskap och låtit dem utstå svåra straff. فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. Och de måste smaka de bittra frukterna av sina handlingar, och resultatet var deras slutliga undergång och förintelse. أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. Och Gud har i beredskap för dem ett strängt straff i det kommande livet. Frukta därför Gud, ni som tror och har förstånd. Gud har sänt er en påminnelse. Rasulen yatlu alaykum ayati Allahi mubayyinatin liyukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati min adh-dhulumati ila an-nur. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا قَدْ أَحْسَنَ اللَّهُ لَهُ رِزْقًا.
ett sändebud som framför till er Guds klara budskap för att leda dem som tror och lever rättskaffens ut ur mörkret till ljuset. Och Gud skall föra dem som tror på honom och lever rättskaffens till lustgårdar, vattnade av bäckar, där de skall förbli till evig tid. Ja, Gud har sörjt för dem på bästa sätt. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Gud är den som har skapat sju himlar och lika många jordar och genom dem alla strömmar oupphörligt hans vilja. Detta för att ni skall veta att Gud har allt i sin makt och att Gud omfattar allt med sin kunskap. Bismillahirrahmanirrahim. Ja ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. Profet, varför pålägger du dig själv i en önskan att vara dina hustrur till lags, förbud mot det som Gud har förklarat tillåtet för dig? Gud är ständigt förlåtande, barmhärtig. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. Gud har tillåtit er att frångå eder vars innehåll strider mot lag och rätt och att plikta för detta. Gud är er beskyddare och han är den allvetande, den allvise. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَن بَعْضٍ فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنْبَأَكَ هَذَا قَالَ نَبَّأَنِيَ الْعَلِيمُ الْخَبِيرُ. Det hände att profeten i förtroende berättade något för en av sina hustrur och hon förde det vidare. När Gud lät honom veta detta nämnde han något om det till andra, men undanhöll en del. Då han sade det till henne frågade hon, vem har låtit dig veta det? Och han svarade, han som vet allt, är underrättad om allt, har låtit mig veta det. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. Det är bäst för er båda att ni vänder åter till Gud i ånger över ert handlingssätt, eftersom era hjärtan har avvikit från pliktens väg. Om ni gör gemensam sak mot honom bör ni veta att Gud är hans beskyddare och att därför också Gabriel och de främsta bland de troende och alla änglar står vid hans sida. عَسَى رَبُّهُ إِن طَلَّقَكُنَّ أَن يُبْدِلَهُ أَزْوَاجًا خَيْرًا مِنْكُنَّ مُسْلِمَاتٍ مُؤْمِنَاتٍ قَانِتَاتٍ تَائِبَاتٍ عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. Om profeten skulle förskjuta er skänker honom kanske hans herre bättre hustrur än ni, kvinnor som underkastar sig Guds vilja, sanna troende, ödmjuka inför Gud, som ångrar sina synder och troget tillber sin herre, och som ständigt går Guds ärenden förutgifta eller ungmör.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Troende. För er egen skull och för deras som står er nära bör ni frukta den eld som har människor och stenar till bränsle, och som mäktiga och stränga änglar vakar över, änglar som aldrig brister i lydnad för Gud, vad han än befaller dem, och som utför allt som åläggs dem. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. Urskulda er inte denna dag, ni envisa förnekare av sanningen. Ni ska lönas enbart för det som ni gjorde i livet. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Troende. Vänd er i uppriktig ånger över era synder till Gud. Kanske skall er Herre ur er bok utplåna era dåliga handlingar och föra er till lustgårdar, vattnade av bäckar, den dag då Gud inte låter skam komma vid profeten och de som följde honom i tron. Ljuset av deras tro och deras goda handlingar skall lysa framför dem och till höger om dem, och de ber: Herre, låt vårt ljus lysa allt klarare och förlåt oss våra synder. Du har allt i din makt. Ja, ayyuhan nabiy jahid al-kuffar wal-munafiqin waghluz alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sa al-masir. Profet. Kämpa outtröttligt mot förnekarna av sanningen och mot hycklarna och visa dig omutligt sträng mot dem. Elden är deras slutliga hemvist, detta eländiga mål. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta 'abdayn min 'ibadina salihayn fakhanatahuma فَلَمْ يُغْنِيَا عَنْهُمَا مِنَ اللَّهِ شَيْئًا وَقِيلَ ادْخُلَا النَّارَ مَعَ الدَّاخِلِينَ. Gud har utpekat Noas hustru och Lots hustru som varnande exempel för de som framhärdar i att förneka sanningen. Deras män var två av våra rättfärdiga tjänare, och de svek dem. Men männen kunde inte skydda dem mot Guds straff, och på domens dag skall de få höra dessa ord: gå in i elden med de övriga fördömda. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Och som ett efterföljansvärt exempel för de troende har Gud framhållit Faras hustru, som bad: Herre,
Bygg en boning åt mig i paradiset i din närhet och skydda mig mot farao och allt är det onda han har gjort och skydda mig mot alla de som ständigt begår orätt. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Ännu ett exempel har de i Maria, Imrans dotter. Hon bevarade sin oskuld och vi andades in i hennes kropp något av vår ande. Hon trodde på sin herres ord och på hans uppenbarelser och hon var en av dem som ödmjukt böjer sig under hans vilja.